Kolla Jurassic Park istället. Alltså det hade lockat nu as fuck, kan jag säga. Kör på det. Ja. Säg det. Jävla spökstad alltså. Här och ta en pint later on, liksom. Flying high up in the sky, we keep the blue flag flying high. To stand for bridge to Wembley, we keep the blue flag flying high. Den där då? Check the bag, please. Search the bag. Sorry, guys. No problem. That's it. Skulle vi veta speedy entrance, det är något för mig, jag är ganska snabb. Ticket office. West end, main reception, megastore, millennium. Vad är ticket office? T-bar. Gosh darn. Ja, måste vi gå längre fram då, för fråga. Ja. Main reception, men det är kanske där också. Åh, Drogba nummer 11, så kolla. Drogba! Åh, tredje ställe. Ska vi in och fråga här eller? Visst är tickets, ja? Tack, jag boss. Big chase. Yeah, buddy. No, no. Big chase, motherfucker. Filma din kamera som håller. Det var så rakt mina bilder.
Jesus Christ. Ser du? Jag sa ju det. Fullpackat. Kolla. Mycket folk. Kan man ju göra. Vad ska ni göra på bussen, Lennart? Vi ska ta på snoppen. Tokarna ner. Yes. Trashing your house. Yeah. Finns det? Hej och välkommen till min nya vlogg. Idag ska jag köra buss med Lennart. Säg hej, Lennart. The boy. The boy is the Russian standard vodka. Russian standard. It's what we give to our children, yes. Och den här då? 3 liter. Jag rakar mig inte, jag sliter bara ut skägget. Jag känner att det blir för långt, jag bara tar så sen bara... Det är ju en handball, du tar med alla då. Oh, precis. Boeing 737-800 aircraft. Please ensure that headphones are removed for the duration of this demonstration.